Förlora hockeymatch för 60-0-0. Det kan vara kanske bland det jävligaste man kan vara med om i en match, va? Ja, det var lite surt. Det var det. Hur var det att spela ut idag, matchen 59-59 då? Nej, men det var väl ett ställningskrig fram och tillbaka, tycker jag. De spelar på ett sätt som inget annat lag gör i SHL. Så det, de kommer med två gubbar ganska högt och sätter press på oss backar. Och sen ligger deras tredje gubbe ganska högt upp på blålinjen med deras backar. Och sen så pinchar backarna så fort vi får ut pucken på kanterna. Och så det är ett annorlunda sätt att spela. Men vi hade lite problem i början här, men jag tycker sen att vi kommer in i det mer och spelar helt okej. Okay, men hamnar ändå i vissa trångmål som gör att de kan fortsätta och spela våran zon, vilket vi inte vill då. Så att där hade vi lite problem idag med det, och kunna ta oss ur egen zon så snabbt som möjligt och kunna vända på dem. När vi väl lyckas så tycker jag vi har ett bra anfallsspel och kommer ner deras zon och skapar några fina chanser. Och tycker även att vårt powerplay fungerar bra i andra och tredje perioden. Har några bra lägen att göra mål, men får inte in den där. Så första perioden är inte bra och de två andra är helt okej. Och sen är det ett skitmål i slutet då, som kommer till tyvärr. Ja, ni är ju tillbaka pressade. Ni redo först ut en 3-5, sen en 4-5. Så i princip är ju läget över. Ja, yeah, det är väl kanske det som blir en falsk trygghet också, att man tror att man har klarat av det, så slappnar man av. Jag tycker kanske inte vi har den desperationen där i slutet kanske och få ut pucken när vi väl får tag i den. Sen får man väl ge kredit till dem också, de gör det ganska kyligt när de gör mål. Vi går väl bort oss med någon gubbe där och de spelar en fristående gubbe, så att ja, tycker Stoffe gör en riktigt bra match i målet och ger oss förutsättningar för att vinna, ja. Ja, man är nästan vant sig vid här nu av att era målvakter alltid ger chansen att vinna matchen. Ja, men det är lite det spelsystemet vi har också, att vi litar på dem till punkt och prickar vad de liksom, och det, han tar det han ska idag och lite till, och tyvärr så får de in det på slutet där, men jag tycker Stoffe gör en helgjuten insats, så det är som du säger, de, vi kan förlita oss på dem och det gör vi idag också, men bara för det så ska vi ändå kunna prestera bättre idag, tycker jag. Och var det var tillbaka här i München. Jag såg faktiskt en matchtröja med 28 Olsson på läktaren. Så någon kommer ihåg det i alla fall. Ja, det var väl lite speciellt. Det var 7 år sedan man var här och spelade. Så tiden har gått. Men det var kul. Det är några kvar i föreningen som man känner. Det är materialare och sportchef och lite folk på kansliet. Det är väl de enda som är kvar. Som man pratar med lite här före och efter matchen. Men spelare och sånt är det ingen kvar sedan min tid. Hur har det varit för det här nu? Det blev ju löjligt mycket minuter. Ängelholm tunnade ner det lite i Örebro. Nu har jag inte kollat istiden idag, men det känns, jag ska inte säga softare, men lite mindre istid i alla fall. Ja, jag tror väl jag kanske ligger på samma som mot Örebro idag, runt 23 minuter ungefär. Nu spelar jag powerplay också där, så nu blir det lite mer. Men nej, det är kul att spela, det är det. Så att jag känner mig i bra form också, så det är väl... Det är kul att spela, men det som jag sa efter Rögle-matchen, det är väl inte optimalt att man har en, två gubbar som ligger så högt upp i minuter. Men nu är det så, då får man spela mycket och det är kul och det gäller att vara smartare. Arboga killarna fortsätter att bara stämpla in och vara där. Ja, de gör en bra match idag så tycker jag. Det är inte så lätt för dem heller att komma in så här bara och prestera, men de gör det bra. Tycker jag. Så att all kred till dem att de kan prestera på så hög nivå här nu, det är inte det lättaste. Men ett glädjeämne i alla fall, trots att ni torskar 60-0, är ju faktiskt att ni är vidare, för att Minsk förlorade idag. Okej, det var ju bra. Men vi vill ju vinna alla hockeymatcher vi spelar i, så att det är väl en klen tröst. Men... det är en ny match på tisdag igen mot dem. Men före det ska vi ha två fighter mot Växjö här. Men vi vill ju givetvis vinna gruppen och ha en bra utgång i slutspelet då.